Okej, okay, ska vi fortsätta med Bovar? Okej, okay, så det som jag tänkte prata om idag, det är egentligen utgå från inledningskapitlet i Det andra könet av Simone de Beauvoir, och jag ska försöka dra ut vetenskapsteori specifikt ur det här. Det här boken och hela Beauvoirs projekt handlar ju om väldigt många saker. Så vetenskaps- och kunskapsteori tänkte jag fokusera på i detta. Och jag tänkte då, så att säga, det andra könet skrevs ju 1949 och är då på många sätt influerade både av Merleau-Ponty som Niklas pratade om här tidigare. Men här finns så att säga en slags syntet och sammansmältning där det vi har både influenser från Heidegger och, men även då Hegel och Marx och Jean-Paul Sartre. Så att det har, då finns väldigt mycket Beauvoir-forskning som har nystat ut de här olika trådarna ur Beauvoirs tänkande, som ibland då kan vara lite motsägelsefulla, men som ändå då det finns en väldigt bra anledning här, tycker jag, i Beauvoirs resonemang att komplettera för att motverka olika brister som då finns i de här olika filosoferna. Speciellt brister då som blir uppenbara när man ska ta sig an någonting som har varit en blind fläck i filosofin. Delvis då alltså erfarenheten av att vara kvinna. Och ja, mycket mer än så behöver man kanske inte säga om Beauvoir. Det här, ni känner ju till flera saker om detta sedan tidigare, och jag ska väl försöka få fram just kunskapsteoretiska resonemang här. Fråga redan. Jag tänkte bara, kan du säga någonting om vad biologism innebär i detta sammanhang? Ja, precis. Så i det här fallet då, om vi tar några poänger här som får kunskapsteoretiska konsekvenser, så i den här texten av Beauvoir som ni har att läsa, så sker det ju en slags inleds med en diskussion om att det finns å ena sidan en biologism i förståelsen av kvinnan, i den meningen en biologisk biologiserad reduktionism, det vill säga genom filosofins historia framförallt, hon är ju väldigt Beauvoir sträcker sig väldigt långt tillbaka i tiden. Och så menar hon då att det finns en tendens i tidigare filosofi att reducera kvinnan till sitt kön i biologisk mening, och att det är då någonting som hon vänder sig emot här. Jag kommer förklara det sen, hur man då vad så att säga vad den här biologiska kroppen får för roll i på vars resonemang. Men hon vänder sig också mot det som hon kallar för nominalismen, som hon då menar är vad idag skulle vi kanske kalla nominalismen för, någon form av konstruktivism, eller idén om att en kvinna är vem som helst som vi bara betecknar som eller kallar för en kvinna. Jag kan säga att nej, men jag vill bli kallad kvinna, alltså är jag kvinna. Det är också någonting som hon då vänder sig emot. Inte i sådana, utan i kanske lite mer raffinerade versioner då, men det här är också i en tid när olika typer av idealbilder av kvinnan ifrågasätts, och det förs fram nya sätt att vara kvinna på. Och då så finns det då andra filosofer som de nämns inte så explicit i hennes text här, men som då liksom argumenterar den raka motsatsen mot biologisk determinism, eller vad man ska säga då. Och säger att vem som helst som kallar sig för kvinna, eller vem som helst som av ett samhälle räknas som en kvinna, är en kvinna. Det är också då den andra punkten på spektrumet som hon då vänder sig emot. Så det är en första sån här argumenterande linje, kan man säga, av att hitta två olika motpoler här som båda är inne på fel spår. Och vad är då så att säga Beauvoirs förslag på ett nytt sätt att förstå vad det innebär att vara kvinna, som den här boken specifikt hänvisar till, men också att vara människa är det ju som den lika mycket handlar om som att vara kvinna, eftersom det är så att säga
det som här finns det en hel filosofi om människan, inte bara en filosofi om kvinnan. Och då så i linje med mycket av hennes samtid då, så bygger hon upp en slags existentialism för att förstå vad en kvinna är för någonting. Och det är den som får då ett antal kunskapsteoretiska konsekvenser och sen också då en massa andra konsekvenser, politiska, idéhistoriska och så vidare, filosofiska konsekvenser. Men det finns också ett element av kunskapssyner och kunskapsepistemologier helt enkelt inbyggt i detta. Och när man tittar på Beauvoir-forskningen så finns det ju väldigt många läsningar man kan göra. Man kan läsa Beauvoir i relation till, eftersom hon så att säga integrerar så många filosofiska traditioner i sitt tänkande, så kan man göra väldigt många läsningar av henne. Och nu så blir det då ett ihopkopplande kanske framförallt med Heidegger då, eftersom det var temat som vi hade förra gången. Och när det kommer då till begrepp som jag tänker är specifikt intressanta för ett vetenskapsteoretiskt perspektiv är då dels, som Niklas var inne på i relation till Merleau-Ponty, alltså kroppslighet och fenomenologi och hur det spelar in. Och sedan då någonting som är mycket mera, ett mycket mer modernt begrepp, alltså är ju begreppet situeradhet. Alltså idag i feministisk epistemologi, feministisk kunskapsteori idag, så är ju begreppet situated knowledges, eller situerade kunskaper, någonting som är, det forskas och skrivs väldigt mycket om idag. Och Beauvoir är då en föregångsfigur i idén om situeradhet, som kan vara en politisk sak, att vi är situerade i tid och rum och efter klass och ursprung och utbildningsnivå och kön och så vidare. Att det är vi ju som politiska subjekt, det är naturligt att tänka så, men också då på vilket sätt som den här situeradheten är en kunskapsteoretiska positioner. Ibland kallar man det för ståndpunktsepistemologi, ibland kallar man det för ståndpunktsfeminism och så vidare. Jag gillar situeradhet, och det är också det begreppet som hon då använder på franska, situation, att det har någonting med en persons livssituation att göra. Och sen då, så i den här texten som så har ni, när ni läser den så kan ni se skymta ett antal heideggerianismer. Och då är det, tänker jag gå in på specifikt på begreppen kastadhet och i relation till autenticitet eller inautenticitet, som vi har diskuterat lite förra gången på seminariet. Det som ibland kallas för, då för Geworfenheit och Uneigentlichkeit. Och sedan begreppet medvaro eller Mitsein, som är ett centralt begrepp för Heidegger och kanske får en ännu mer central position hos Beauvoir. Detta som jag har markerat här, ni har en källa på, det finns en artikel skriven av Eva Gottlin för några år sedan i någonting som heter The Cambridge Companion to Simone de Beauvoir. Det finns ett kapitel som just handlar om den här relationen som jag hänvisar till i detta. Jag kan också posta den texten på Canvas för den som är intresserad. Så om vi börjar med det här med kroppslighet och fenomenologi, så finns det ju då Simone de Beauvoir var klasskamrat med Merleau-Ponty och recenserade bland annat Phenomenology of Perception när den kom ut och hade var väldigt inläst och arbetade mycket med fenomenologi. Och det som då egentligen Beauvoir gör, som är en vidareutveckling från den här husserlianska fenomenologin, är att hon så att säga stoppar in en tolkande fenomenologi, en interpretativ. Och det är härifrån som mycket av det som idag då ibland kallas för hermeneutisk fenomenologi eller fenomenologisk hermeneutik kommer ifrån. Det vill säga Beauvoir och många andra senare fenomenologer, även Heidegger då, tänker sig att
Husserls ursprungliga fenomenologi, den är alldeles för deskriptiv. Den går väldigt mycket ut på att bara beskriva, så att säga, människan och så att säga relationen till omvärlden och beskriva livsvärlden i sina detaljer. Men både Heidegger och Beauvoir förde in en slags hermeneutik i det här, en existentialistisk hermeneutik som då inte nöjer sig med att beskriva utan också vill tolka. Och så fort vi börjar tolka någonting så kan vi inte bara beskriva enkla fakta eller enskilda så att säga sinnesintryck och så vidare. Vi måste alltid sätta dem i kontext. Relationen, del, helhet, gör någonting interpretativt. Och varför då? Varför ska vi tolka så att säga den mänskliga existensen? Varför ska vi tolka kroppen i relation till omvärlden och så vidare? Varför behöver den tolkas? Varför räcker det inte bara med att beskriva den som Husserl gjorde? I alla fall enligt både Heidegger och Beauvoir. Jo, den måste tolkas eftersom vi ska nå den existentiella nivån. Och den existentiella nivån innebär alltid att vi delar så att säga vår mening om världen med andra. Det är någonting, meningen ligger inte i den individuella observationen utan i relation till vad vi kan kalla för kulturen, samhället, traditionen, andra människors åsikter eller vad det nu kan vara, tidigare erfarenheter. Och då så går så att säga Beauvoir in på en grundpremiss från Heidegger. Tanken då om att människan så att säga är, och det här begreppet hos Heidegger är Schlossenheit, man kan också sätta på aletheia, det grekiska begreppet då, att den mänskliga tillvaron är en slags öppning av meningsfullhet. Det vill säga, när jag går in här i rummet så öppnas så att säga som en glänta och av mening. Jag skapar genast mening av bord och stolar, de fysiska objekten, men också utav att du och du och du och du och du är här inne och att vi så att säga är i ett socialt sammanhang. Jag tolkar en massa saker som hela tiden händer här. Om ni nickar så tolkar jag det som instämmande. Om ni skakar på huvudet så kanske jag tolkar det på ett annat sätt. Det vill säga, världen då, existensen i den meningen, är en så att säga öppning utav mening. Världen har en massa mening och den kan vi förhålla oss till på olika sätt. För det mesta så faller det här tillbaka in i vanliga rutiner och så vidare, för att vi gör som vi alltid har gjort. Vi faller tillbaka in i vanor och i så att säga den etablerade meningen som finns om saker och ting. Men lite då och då så att säga stöter vi på någon sån här situation där vi hamnar lite snett och börjar kanske ifrågasätta då. Ja, när ni nickar instämmande här till exempel, så är min instinkt är att tänka att ni instämmer här nu och att ni hänger med och så vidare. Men jag skulle ju också kunna misstänka att ni bara gör det där för att vara artiga och egentligen så vill ni bara gå fika eller någonting. Då har jag så att säga omförhandlat den här meningen. Den möjligheten finns alltid så att säga att tolkningen kan gå iväg. Så detta är då vägen ur solipsism som Beauvoir, solipsism eller subjektivism kan man också säga då, som Beauvoir tänker sig, att det kan inte finnas någon helt individuell erfarenhet. Erfarenheten är alltid en delad erfarenhet, en medvaro som jag kommer gå in på sen lite ännu mera. Så detta då är detta leder till den här hermeneutiska fenomenologin, eller som man kan kalla för existentialism, är en form av hermeneutisk fenomenologi kanske man kan säga då. Vad är relationen mellan den könade individen och sen så ska det komma den könade världen? Blir då frågan i det andra könet. Så å ena sidan då så har vi en slags är individen då i Beauvoirs text här
är så att säga tilldelad ett kön, den är könad. Den både själv identifierar sig och identifieras av andra som ett specifikt kön, man eller kvinna. Eller ett mellanting då, hennes exempel här är hermafroditen och så vidare. Och den relationen som finns mellan den könade individen står i relation då till den könade världen. Och världen är då, hade Beauvoir varit samhällsvetare så hade hon sagt det könade samhället eller den könade samhällsstrukturen. Men eftersom hon är filosof snarare då så blir det världen. Det vill säga världen som föregår oss innan vi är födda in i den har redan en viss struktur, ett visst mönster, en viss typ av ordning mellan könen. Och det är den då som vi förhåller oss till. Både som man och som kvinna så förhåller vi oss till den här strukturen som så att säga föregått oss. Det känns ju ganska givet på något sätt att okej, jag identifierar mig som en man och så här, och jag kan identifiera mig med de förväntningar som finns på vad det innebär att vara man eller att vara kvinna i samhället och så vidare. Men sen då så lägger Beauvoir till ytterligare en aspekt då, att den här kännade världen, så som den är strukturerad, den ger också upphov till en individuell alienation eller en inautenticitet. I den meningen att världen är ju inte rättvis och de här strukturerna är inte så att säga gynnar vissa, missgynnar andra och så vidare. Men ändå så måste vi så att säga ta dem för givet i våran vardag. Vi kan inte hela tiden opponera oss mot hur världen är, utan de flesta vill bara leva sina vardagliga liv. Och detta är då en slags alienation, en icke-autentiskhet som då den här världen ger upphov till. Och det som då individen då blir snarare än bara är då. Så hos Heidegger så är det väldigt mycket att saker och ting är till varat, och vad som är ju hans stora fråga. Men för Beauvoir, eftersom hon har en lite mer dynamisk syn och för in ytterligare en nivå här, det vill säga den här världsnivån eller samhällsstrukturnivån i sitt resonemang, så tänker sig Beauvoir att det meningsfulla är hur vi då blir till i relation. Mellan den könade individen och den könade världen så blir vi man eller kvinna. Och genom att interagera med den på ett för oss meningsfullt sätt. Så att det är inte så här som att en dator väljer mellan en etta och nolla, så att säga. Det är ingen meningsfullt val, utan när vi föds in i världen så, och när vi interagerar med världen så interagerar vi med större helheter. Att vara man eller kvinna är mer än en etta och nolla i en dator. Det är någonting som kommer med en helt bagage, ett helt paket av mening om vad det är som är bra och dåligt, hur man ska vara, hur man inte ska vara, hur man ska, allt från hur man ska klä sig till hur man ska bete sig, hur man ska tala, hur man ska tänka och så vidare. De här då meningsfullheten är någonting som hela tiden flödar över oss. Och det här då bygger på ett annat begrepp som är centralt här hos Simone de Beauvoir, begreppet alteritet. Och alteritet betyder ju en slags annorlundahet här. Och det är då att varje vi som man definierar i historien, i den sociala historiska historien då, följs alltid av ett, liksom ett dem eller de andra eller de andra. Så då, och många av de här konflikterna, och det är här som då den här hegelianska ådran i Beauvoir kommer in, att ja, men så att vi har liksom ett vi, proletärer, de borgerlighet, eller vi som är svenskar, de som är norskar. Och så att säga, varje sån här vi då producerar också ett de, är beroende av ett de då. Eller vi som är katoliker och de som är protestanter och så vidare. Det finns en massa såna här vi och dem. Och de flesta av de här vi och dem är då historiskt så att säga varierande.
Så konflikten mellan katoliker och protestanter, den finns ju fortfarande idag, men den kan ju inte ha varit tidigare än 1500-talet i alla fall, eftersom protestantismen inte fanns före detta. Så den typen av religionskonflikt, och förhoppningsvis då, så kan den dö ut och katoliker och protestanter kan leva i fred med varandra även på Irland. Och vad finns det mer sådana konflikter? Det är väl bara på Irland som... Nordirland. Nordirland, ja precis. Men då så kommer man då till liksom könsuppdelningen mellan man och kvinna, och då så säger Beauvoir att här har vi någonting som lyckas överleva genom historien. Någonting som så att säga finns i det feodala samhället, som finns i det klassiska samhället, som finns hos allt från egyptier till babylonier till det moderna kapitalistiska samhället, senmoderna, det här är ju 1949. Så efter andra världskriget. Och det förankrar hon då i att det finns en dualitet då som överskrider historien i detta som hon kallar då för det ursprungliga medvaron, eller ursprungligt mittsign, som är så att säga familjekonstellationen, eller mannen och hustrun, som hon då menar är en samhällsinstitution eller en social institution som så att säga bevarar detta genom en föränderlig historia. Så i de kapitalistiska samhällena där man arbetar för lön så finns fortfarande den här relationen mellan mannen och hustrun där. Och de kanske båda måste arbeta, men det är fortfarande så att den där ursprungliga medvaron på något sätt följer med och konserverar den här uppdelningen. Och jag nickar lite för fort här. Så det som då sen, det får en epistemologisk konsekvens här, är då att det som har definierat kvinnan genom historien är i princip bara, om vi tittar på det i stora, stora drag, bara av män. Så från hennes exempel här är ju, jag tror hennes avhandling var, handlade om Thomas av Aquino. Ja. Och så det är då män som har beskrivit vad kvinnan är för någonting. Det här liksom från Bibeln till där det är historien om Adams revben och så vidare till Aristoteles och så vidare. Och så finns det några få undantag liksom. Jag tror att hon nämner John Stuart Mill här bland annat, som var en utav få så att säga manliga filosofer som ändå argumenterade för att kvinnan var jämnbördig mannen. Så varje ny historisk epok uppfinner så att säga en ny mening för kvinnans alteritet, därav det andra könet då. Och två citat här som jag tycker är bra i den här texten är ju att hon skriver här att emellertid känner vi kvinnornas värld mer ingående än männen, därför att vi har våra rötter i den. Vi fattar mer omedelbart vad det innebär för en mänsklig varelse att vara kvinna, och den vetskapen angår oss i högsta grad. Här är ett sånt här då exempel på att det finns en situerad kunskapsform som har hållits i det dolda. Men att det finns då att erfarenheten av att vara kvinna gör att vi kan nå kunskap om att vad det innebär att vara kvinna på ett bättre sätt helt enkelt. Här då har vi det här. Det här är någonting som är en föregångare till det här med ståndpunktsepistemologi då. Men heller då så underkänner hon det här att beskrivningen av vad kvinnan är för någonting i tidigare filosofi har gjort anspråk på att vara objektiv. Men då så ser man inte, som hon säger så här, det finns inte någon så kallad objektiv beskrivning som inte vilar på en etisk grundval. Här blir spännande att se. Kan vi ställa mot positivism sen, som vi ska prata om nästa vecka. Och då har vi det här begreppet från Heidegger, Mittsein. Så... Det här har han varit inne på. Människan föds in i en värld av andra människor. Och äktenskapet är ju det här liksom som har följt med som ett slags ursprunglig medvaro. Men här då, så begreppet medvaro
hos Heidegger kan man säga stanna lite vid att det är ett sätt att beskriva att vi hela tiden är med andra människor. Vi så att säga är medvarande. Vi är med varandra, om man säger så. Och det där är konstituerande för hur vi förstår och skapar mening utav våra, i tillvaron. Så vi föds, då är våra föräldrar där och vi sakta men säkert så förs vi ut i större och större cirklar i världen och vi går från förskola till skola och vi så att säga världen blir meningsfull för oss genom andra. Vi lär oss genom att hur man ska bete sig på ett visst sätt genom att imitera andra eller att andra kommer och säger nej men så där får du inte göra så där. På det sättet så är den mänskliga tillvaron i grund och botten en kollektiv erfarenhet. Men det som saknas hos Heidegger då, som Beauvoir använder Hegel av, det är att få in att den här relationen till andra människor är, givetvis kan den vara full av intimitet och konsensus och så vidare och kärlek i någon mening. Men den kan också vara fylld av konflikt och separation. Så lika viktigt som att vi är med människor, andra människor, är ju att vi skapar upp barriärer mot andra människor. Här har vi då begreppet alteritet här. Att det är lika, så att säga, definierande vem som jag säger vi om, vi vetenskapsteoretiker, vi män eller vi vad det nu kan vara, vad jag ansluter mig till, vi som bor i den här stadsdelen, vi som bor på Hisingen mot er som bor i där eller någonting sånt där då. Så lika mycket betydelse har det vilka man då, så att säga, hur man definierar vad man separerar sig från. Jag är inte en sån, jag är inte en kvinna, jag är inte en katolik, jag är inte en, vad det nu kan vara då. Och det här är ju liksom, här får vi en mera hegeliansk pendelrörelse, att det är just den här konflikten som då vi inte hittar hos Heidegger. Då konsekvenser för människans fria vilja och också möjligheter att så att säga kika utanför den här tillvaron eller världen som hon är inkastad i. Så Beauvoir säger då att människan är inte, på grund av situeradheten, på grund av att vi är placerade någonstans i världen, så kan vi inte vara helt fria. För en helt frihet skulle då göra att, eftersom då den här situeradheten begränsar våra möjligheter, så människan definieras som en slags tillblivelse i relation till de här möjligheterna som görs möjliga då. Och det här blir väldigt uppenbart i en väldigt konkret mening när det går, då kommer så här. Att, för 150 år sedan så kvinnor fick inte rösta, de hade inte möjlighet att rösta. Så att de kunde inte bli till som politiska aktiva subjekt eftersom de saknade de här möjligheterna att rösta. Men också då i en mera allmän mening, så om vi så att säga inte kan tänka oss att det är möjligt för oss att göra på någonting så här, om vi inte blir itutade att you can be whatever you want to be och det här amerikanska mantrat, utan att det i vår kultur och bland andra anses vara omöjligt för en kvinna att inneha en, att tänka till exempel. Du kan inte tänka rationellt, det är en omöjlighet, och om vi tror på att det är omöjligt då, så stängs den valmöjligheten att tänka rationellt eftersom vi så att säga har gjort den, införlivat den i oss. Eller om någon säger till mig, nej men Kristoffer, det är omöjligt att du ska lära dig matematik, som vi hade som ett tidigare exempel, så här, du fixar nog inte det, du har inte hjärnan för det, du är inte skaffad åt det hållet. Och då kan jag ju så att säga, om min lärare säger det, som kanske är en auktoritetsfigur, så kanske jag tror att det är sant. Och det kan mycket väl vara sant, men redan innan jag har tagit reda på om det är sant eller inte, så om jag väljer att tro på att min lärare säger att du är tyvärr lite för korkad för att lära dig matematik, så stängs ju den möjligheten och så vidare. Och det här är någonting då som hela tiden samhället gör, eller våra kulturer gör, att vi genom att samhället inte ger
är lika för alla, så är inte heller möjligheterna lika för alla. Även då om det skulle vara så att det på pappret står att alla som är över 18 år har rösträtt till exempel. Det står det i lagen nu. Alltså så kan vi nöja oss. Nu är alla lika fria när det kommer till det här valet att gå och rösta på ett politiskt parti. Men om då menar Bovard att men om det finns grupper i samhället som så att säga håller för sant att det inte spelar någon roll om vad jag röstar på, politikerna är ändå inte där för vill göra något bra för mig, jag struntar i detta, jag ligger på soffan, då så att säga stängs ju denna, utan att i lagboken står det att alla har rösträtt, men möjligheten att bli politiskt engagerad i det här samhället, den stängs då. Och detta då är att när vi införlivar detta så är Bovard väldigt heideggersk. Hon menar då liksom att människan glömmer bort den här öppenheten som finns i tillvaron. Att människan är en slags öppning som kan så att säga tänka om de här sakerna som man har blivit itutad om vilka möjligheter man har i samhället. Vad det nu kan vara. Eller vad ens möjlighetsvillkor är. Och det är då för att vi i likhet med Heidegger så att säga vårt sätt att vara i världen är att vara väldigt inautentiska eller icke-autentiska. Vi är förlorade i världen. Vi tar världen så som den är och så som den så att säga uppenbarar sig utav gammal vana. Så att jag kan leva i en föreställning om att i den här stan är det ju omöjligt att köra bil för att det är bara bilköer. Jag kan införliva den sanningen i mitt liv och jag kan förhålla mig så jag tar bussen istället. Bilen, den rör jag inte för att det är ändå omöjligt att komma någonstans i världen. Då har jag så att säga förlorat mig i en slags föreställning om omöjligheten. Jag undersöker inte det. Jag tar inte reda på om det verkligen är så att det alltid är bilköer eller någonting sånt där. Och det där gör man hela tiden för att då blir världen mer begripbar och det blir lättare att fatta beslut och så vidare. Att vi stänger den öppning som finns så att vi bara får ett smalt spår. Det är vägen till. Det här är väldigt det här resonemanget hittar vi hos Sartre och vi hittar det hos Heidegger och så vidare också. Att vi som fria människor begränsar oss själva genom att ta den smala vägen eller smala vägen, ta den enkelspåriga vägen istället för att hela tiden utforska våra möjligheter. Och det här då, det är så här då som både kvinnan begränsar sig själv i den meningen då, eftersom det gör oss ovetande om att vi är, gör oss ofria. Så att det är inte bara det att kvinnan så att säga är utsatt för aktiv diskriminering, utan då menar Bovard att när vi införlivar den här världen så som vi tar den för given, så kan vi, och det här liknar väldigt mycket Foucault, fast det har vi inte på den här kursen, men Foucault säger ju att det är så som makten fungerar automatiskt när vi införlivar den i oss själva, då behövs inte längre ett förtryck eftersom vi då kan förtrycka oss själva. För Heidegger stannade vid att egentligen insikten, och Bovard är också inne på att insikten är första steget, men Bovard tänker sig att friheten för bara för mig, det kan inte vara målet här, utan friheten för andra är lika mycket målet. Så att för Bovard så finns det ju en uppmaning, en appell till att agera också, för att då kan vi hjälpa andra att se möjligheterna, att så att säga då strida för kvinnans rättigheter, för kvinnans frigörelse är ett sätt att göra det möjligt för andra kvinnor att lättare se och få insikt om att det behöver, måste inte vara så här att ni ska ha lägre lön och att ni ska ha så att säga vara diskriminerade på en massa olika sätt och inte ha samma möjligheter och rättigheter som män, utan genom att leva så att säga och omsätta i handling, så öppnar man upp den här inlåsta positionen för kvinnan och gör det möjligt för andra kvinnor att tänka detta. Så tror jag att Bovard tänker, men jag är inte helt säker. Det var Bovard. Ska vi ta en liten bensträckare?